sätter du på locket och så ligger en lapp där i. Oj, oj, oj. Jag tjatade till mig den här med löftet att jag skulle behålla den hela livet. Okej, okay. Och då får vi se vad det är. Åh. Det är en Mimmi Pigg-ballong, eller? Ja. Men hur gammal var du då när du fick den här? Ja, kanske 3-4. Men varför tjatade du till dig den? Ja, för att jag ville ha den och fick den inte. Men du fick den ju. Har du inte märkt det? Du har den. Vem var det som blev övertygad av löftet jag ska ha den hela livet? Det var morfar. Pratar du och morfar om ballongen och så här, där är den? Och... Jag har nämnt det för morfar, ja. Mm. Och nu har ju ballongen varit i tv också. Ja, liksom... alltså det kommer vara stort för honom. Ja, verkligen. Vad brukar du ha den? Typ med mina så här porslinsgrejer på typ vinden. På typ vinden? Och nu var den ju på typ på väg på typ hit innan. Ja, på typ. Åkte den taxi hit eller hur tog den sig hit? Taxi. Lyxigt. Ja. Hade den åkt taxi tidigare eller var det första gången? Nej, den har inte åkt taxi. Är det första gången den är med i tv också? Ja. Det är så. Mm. Vill den hälsa till någon?